Varmt välkomna till Platens mästerkock. Idag ska de tävlande kreera fantastiska efterrätter som förhoppningsvis ska slås med häpnad. Och de tävlande i lag 1 är Natur-Erik, Natur-Jenny och Teknik-Lisa. I lag 2 har vi Samhällsörjan, Ekonomi-Brittany och Humanist-Greta. Hur går det där borta? Det går bra. Grädden är nästan klar. Det är jättebra. Men nu kör vi. Den är klar. Jaha, hur går det här då? Det går bara bra. Ja, det går rätt bra. Vi håller på med grädden just nu, men botten är i ugnen så är vi snart klara. Mm. Det är jättebra teamwork, det känns jättebra. Jag tror vi klarar det här. Utmärkt. Hur går det här då, Örjan? Jo, för fan. Nu är det jag som tar tag i saker och ting. De andra är ju dött skit här. Så jag ska laga till en klassisk haschbrownie, tänkte jag. Jag ser jävla bra på det här. Det blir nog fina fisken. Hur går det här, humanist Greta? Vilken är din roll i laget? Jag vet inte riktigt. Jag håller mig mest undan och låter de andra bestämma. Det är så vi brukar göra humanist. Vi har ju ganska svårt för det sociala. Hur känner du inför att Örjan tar så stor plats i ett lag? Jag bryr mig inte. Förresten, kan du ta min mobil och ta ett lite snabbt kort bara när jag slickar på den här hummen? Så är alla i Stockholm. Tack så mycket. Jo jävlar, det här kommer jag bli bäng på, vet du. Fy fan. Nej! Nej! Fy fan. Nej! Alltså shit, Örjan! Vad är du på med? Vi kommer förlora hela tävlingen nu! Jag ringer pappi. Pappa, pappa, kom snabbt. Alltså vi förlorar hela tävlingen. Köp några schyssta bakelser och kom hit på stört, okej? Okay? Bra. Silly bang. Bang och smutsen är väck. Aktiekurserna störtdyker. Sälj, sälj, sälj! Jag kom så fort jag kunde, lilla gumman. Här, jag köper kakor åt dig. Men, vad är det här för jävla bonkakor? Jag vill ha lyxdyra bakelser ju! Men jag har sprutgrädde också. Okej, men skynda dig härifrån snabbt nu. Jag måste tävla. Lycka till nu. Ja, hej då pappi. 5, 4, 3, 2, 1. Där var tiden ute. Släpp allt ni har för händer och ta ett steg tillbaka. Och vad har lag 1 bjuda på då? Vi har bakat en klassisk napoleonbakelse med spradbotten. Det ser ju fantastiskt ut. Mm. Åh. Ska vi smaka? Ja. Häsigt. Mm. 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 Oj, oj. Mycket bra. Oj. Mm. Mm. Ja, då ska vi se vad lag
två har att bjuda på här då? Ja, här ska vi se. Här har vi två par rediga kakor. Men alltså, det där är ju köpekakor. Men lite grädde på sidan. Nej, nej. Du har sprut grädde ur en tub. Det där, ja. Nej, de där har vi inte köpt. De kom Britneys... jag menar, de gjorde vi själva. Vad och sen, är det för presentation? Här har ni två humrar också. Britney sa att det var dyrt och fint. Ja, ah, sånt där som man äter i Stockholm. Ja, precis. Ska vi? Det tycker ni passar ihop? Ja, vi får väl prova då. Smakerna är jättebra ihop. Det känns lite torrt. Det var därför vi la till grädden. Passar väldigt bra ihop. Ja, vi behöver inte ens överlägga om det här. Nej, det var ju såklart. Som vanligt har Naturteknik visat var skåpet ska stå. Och vinnaren är självklart, som vanligt, Naturteknik.